Om du aldrig har gnuggat detta i din diskbänk tidigare bör du definitivt göra det, eftersom fördelarna helt enkelt är enorma. Titta på den här korta videon för att ta reda på hur det fungerar, vad det verkligen gör och vad du behöver tänka på. För om din diskbänk ser ut så här eller ännu värre, kan du använda den här produkten för att få den att se så bra ut som ny igen. Men du måste rengöra den först, eftersom vi måste ta bort den grövre smutsen här. Så ta en trasa och lite diskmedel och torka av diskhon ordentligt för att ta bort stora områden med smuts och torka sedan av den helt torr. För innan vi använder hela grejen måste diskhon vara helt torr. Som du kan se ser min diskbänk bättre ut nu, men den är fortfarande väldigt tråkig och det är precis vad vi kan ändra på med den här produkten. Lägg en mycket liten mängd av den på en trasa och gnugga sedan in den i trasan och sedan i hela diskbänken. Detta innebär att du gnuggar det genom din diskbänk och applicerar ett mycket tunt lager av denna produkt. Det ska inte vara riktigt oljigt i slutet, du ska knappt kunna se det. Men som du kan se direkt har det två riktigt enorma fördelar. För inte bara ser din diskbänk nu mycket bättre ut, som du kan se skiner den mycket mer och ser nästan ut som ny. Den andra fördelen är att vattnet helt enkelt rinner av, vilket förhindrar att nya kalkfläckar bildas så snabbt. Men vad handlar det här om? Så det är vanlig kokosolja. När du har använt den för första gången kommer du aldrig att vilja vara utan den i diskon igen, helt enkelt för att den ser så fin ut. Om du fortfarande vill veta varför du ska hälla kaffe i din tvättmaskin, klicka sen på videon du ser på skärmen nu, för jag ska visa dig där.